Under de senaste 2 eller 3 CES-mässorna så har vi oftast fått en fråga om vi kan gå till Pimax och kolla på deras VR-headset. Och det är ju VR-headset i den översta skolan kan man säga. Det är dyra modeller som har väldigt höga specifikationer för riktiga VR-entusiaster kan man säga. Problemet är att det alltid varit så jäkla mycket folk hos Pimax med köer som har ringlat bort för att få en demonstration. Och vi har haft väldigt mycket att göra helt enkelt. Men nu, den här sista CES-dagen, så har vi chansen att äntligen ta oss in här hos Pimax och kika lite på vad det är de har att erbjuda eftersom de faktiskt introducerade 2 stycken nya headsets här på CES 2020. Jag tänkte att vi kunde börja med ett headset som faktiskt har presenterats för länge sedan men som nu börjar faktiskt bli tillgängligt, som att kickstartats för många år sedan och det var ju ett begränsat antal då som kunde köpa den här 8KX-modellen från Pimax och det är en väldigt toppspecificerad modell. Det är 2 stycken LCD-skärmar på 38, 40, 21, 60 per öga, väldigt högupplöst. En synvinkel på 200 grader, vilket är väldigt mycket högre än väldigt mycket annat som finns på marknaden, speciellt om man kollar på de här vanliga konsumentklassade headsetsen. Kör man en i native 4K per öga så är det ju 75 Hz som gäller, men det går även att köra lägre upplösningar med högre uppdateringsfrekvens och skala upp helt enkelt. Någonting som är intressant med Pimax headsets är att de är kompatibla med Valve's Steam VR, alltså både 1.0 och 2.0, vilket innebär att man exempelvis kan använda sina befintliga 4 och handkontroll om man köpte ursprungliga Viven, eller så kan man investera i att köpa exempelvis de här nya Index 4-arna eller de här Index Knuckles-kontrollerna, och det funkar ihop med Pimax. Vi fick chansen att testa det här 8KX-headsetet på en slags flygsimulator här borta där man fick sitta i en cockpit och kolla lite på instrumentbrädan. Det är oftast där man ser den här största skillnaden när det kommer till upplösning och upplevd screen door-effekt. Och jag måste säga att jag var sjukt imponerad. Det var ett tag sedan som jag testade något av de här riktiga high-end-headseten. Vi är ju mest arbetat med typ Vive Pro och liknande headset, så de är högupplösta, men det här var verkligen någonting helt annat. Det var knappt att man kunde se någon screen door-effekt överhuvudtaget, väldigt skarp text. I princip det man vill ha ut av VR, tillsammans med det här väldigt breda synfältet, vilket gjorde att man kände som att man var nästan satt i den här cockpiten. Det var ju dock ett ganska begränsat demo, så det är svårt att säga någonting utan att testa den mer hemma och i riktiga scenarier, om man säger så. Det de lanserar här på CES dock, det är inte de här. 8KX:en kommer ju att skickas ut till de första backarna nu äntligen innan det kinesiska nyåret. Sen efter det kinesiska nyåret så tydligen produktionen rampas upp så att de ska kunna förfylla alla de som faktiskt har betalt för det. Och sen kommer alla förbokningar att skeppas ut också. Så förhoppningsvis så kommer alla ni entusiaster det här med att få dem här i handen inom kort. De här andra som introduceras är 5K Super. Den går ju då ner i upplösning till 25, 60, 14, 40 per öga. Lite mer lågupplöst, men samtidigt kan man också gå upp i uppdateringsfrekvens till 180 Hz. Så det är ganska imponerande måste jag säga. Tyvärr, när vi kom hit så hade de inget testexemplar redo. Det är möjligt att det har gått i golvet under de här hårda CES-dagarna. Det hade varit kul att testa annars med väldigt, väldigt hög uppdateringsfrekvens, men det var ingenting som fanns på plats. Någonting som är mer intressant är att Pimax går ner till, jag ska inte säga instegsklassen, det är lite att ta i, men lite mer prisvärt headset. De är ju mer kända för de här väldigt dyra modellerna, som exempelvis den här 8KX:en kostar ju 1299 för dollar då, för bara själva headsetet. Nu introducerar de en som heter Pimax Artisan. Det är då ett headset som är tänkt att konkurrera med Vives Index bland annat. Lite lägre upplösning, 1700x1440 pixlar per öga. Upp till 120 Hz uppdateringsfrekvens, vilket är då lite lägre än toppen på Index, ligger på 144 Hz. Men fortfarande ett brett synfält på 170 grader. Det såg ganska bra ut. Likaså här, kompatibilitet med Steam VR 1.0 och 2.0. $449, så ska de försöka att bunda det också med lite olika, exempelvis fyrorna från Valve och även de här handkontrollerna. Så kul i alla fall att få testa alla de här grejerna. Både 5K Super och den här Artisan ska lanseras någon gång under det här första halvåret nu. Inget specifikt datum satt än dock, och det kanske är lika bra att vara lite flytande än det nu när det är svårt att få fram de här färdiga produkterna, speciellt i och med det kinesiska nyåret.